Ingemar här och välkommen till Left 4 Dead 2. Då min kompis som sa, vill du spela Left 4 Dead på din kanal, kanske du får mer prenumeranter. Så att jag laddade ner den och så det vi ska nu. Och jag vet, vänta. Och jag vet absolut inte vad de är för. Single play. Random. Vi tar Nick. Nej, Nick. Normal. Vi tar bara, jag bara tar någonting. Nej. Jag vet inte vad de gör. Okej, okay, start game. Vi är tillbaka. Jag gjorde hela kapsan skiten med den. Kanske ni här vet jag. Kom igen. Kom igen baby. Och det är det första gången jag kör på dator. Jag har aldrig kört på dator. Det enda jag har kört på är Xbox 360. Annars ingenting. Och det var bara på demo jag körde på Xbox 360. Eller Xbox 360 Live. Okej. Okay. Aj. Gå fram. That is mine, bitch. Lala. Vad fan är det här? Alfred the Lantern. Alfred the Lantern. Oh, give me that, give me that. Han var nöjd med det. Kom. Tunonia. Okej. Okej, Tunonia. Dun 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 dun. Dun, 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 dun. Kom. In i bilen, jag ska. Ej, jo. Titshot. Aj. Awesome. Aj, bitch. Ej, jo. Booby slap time. Bitches. Who wanna fuck me? Huh? Who wanna fuck me? Wanna fuck with me? I fuck you what, bitch? I fuck you what? Kom. Vad är det med R, man? De är. Tun, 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 tun. Vad fan är det där? Du är bättre. Okej. Okay. Burn your tits! Eat this! Eat this! Jalla, baseball time. Ät min stekpanna. Headshot! Oh shit. Give me that. Vad fan är det här? Jag vill se. Vad fan? Baseball time, bitches. Ejo. Fatty. Fatty. I fuck you up, bitch. I fuck you. Jag kan inte se. Jag klarar mig. Jag kan inte gå ens. Okej. Nu. Alla härmar mig. Härma mig, bitch! Dun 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 dun. Oh. Pot! Min fiende. Pot! What did you do that? Fucking pot. Och ni som undrar, som kom ut den här meddelande varning. På den, jag sa 1 till 2 veckor att jag skulle köpa nya hörlurar. Alltså med hörlurar menar jag alltså mikrofon, för att min mikrofon sitter fast på min hörlurar, på mina hörlurar. Åh, fattig! Ja, och
så varje gång, alltså det funkar, alltså, när jag sa hörlurar med mikrofon. Och min mikrofon är låg, men det var bara i inställningarna som jag hade gjort fel därför. Och nu kommer jag radera den där meddelandevarningssaken. För att, ja, den behövs inte. Bitch! Give me that! Jag körde chair, I'm gonna save you. Så. Hey! Okej, okay. What is this? Jag ska döda alla innan den här, kolla. I slapped you. What? Okej. Okay. Left 4 Dead är som... Left 4 Dead är som... Vad ska man säga? Black Ops typ. För mig. Fast dubbelt så bättre. 40 gånger bättre. För att alltså... För den här den har mer alltså... Alltså karaktärer i sig. Medan Black Ops bara har bara en... Och det är bara så, alltså alla är olika, alltså alla är ensam och en och samma zombies hela tiden, fast den här, den är olika. Hello there. Bitch. Okej. Okay. Hey, jo. Jag vet inte, hörna, den suger. Give me that. That is much better. Okej. Okay. De här suger, jag ska bara springa från dem. I'm running. Såna hus ska jag fan bygga. I Minecraft. Nej, baseball time är bättre. Och sämsta huset. Baseball riktig. I'm gonna slap you. Jag ska att de dör snart. Jag bara så här. Jag måste bara göra till mig själv. Så och sen. Ha! Okej. Kom. Oh. Bitch. Ah! Skjut inte mig, jag ska skjuta samma sak. Ejo. Titchat. Nipples! Jag vet inte varför jag sjunger den låten. Hör du? Okej, ingen var här. Alltså, kan ni sluta komma efter mig eller? Spelet laggar så. Vi kör kul. Du är han. Haha. Nej, vi kör red light, green light. Green light, red light. I saw you, bitch. Okej. Okay. Green light, red light. I saw you, bitch. Okej, okay, skit det. Men ska vi bara gå runt? Jag kan gå upp där. Oh shit, han var fett snabb. Okej, vad är det här? Jag vill ta en ett bord. Akta. Tack. Okej, var är de? Bitch! Ha! Okej. Okay. Jag vill simma. Sluta putta mig. Give me that. Jag ska testa om hur bra den är. Men där vill man minst liv. Jag tror han. Ja, det är, jag ska göra att han blir skadad. Die, bitch! Okej. Okay. Titch your vagina! Shot of awesomeness. Nice asshole. Okej. Okay. Kom. Nej, jag vill inte. Fuck you. Hope you die, bitch. Ha! Okej. Okay. Nej!
Nej, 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 nej. I fuck you all, bitch. I fuck you all. Kom igen, dö! Jag ska slå henne, men... Kom igen. I fuck you. Nej, jag har inga. Här. Ta den. Här, ta den. Ha! Gej. Okej, jag ska ta den här. Hej! Okej, jag ska att alla dör. Kom igen. Yes. Bitch, I slap you, I slap you, I slap you, I slap you with my gun. I slap you with my gun. Nej, den är sugen, den är bättre. Vad fan gör jag? Den där, och sen nu. En, två, och först killen. Två, och sen tjejen. Kom igen! Nej! Först sådär, och sen slå, slå, slå. Hope you die. Okej. Okay. Jag kan inte ta den. Jag tänker inte hjälpa dem. Fuck you. Hope you die. Ha! Okej. Okay. Jag går själv. Men det är dem! Mäh! Om du vill så. Jävla tittare. Hello. Hur fan hjälper man då? Så här. Inte mig själv. Hur fan är man... Är de helt döda? Kan jag inte ens hjälpa dem? Okej, okay, hej då. Stupid bitch. S. Here's my new house. Sätter igång tålet. Vi går hit. Kan man ta upp saker som amnesia? Nej. Men det kommer inga. Kom igen. Oh shit! Skrämde skiten, men jag kan inte se någonting. Bitch, I have baseball. I have baseball shitting talent. Oh my god! Oj, jag överlevde. Bitch. Åh, jag har baseball. Och vänta, någon ringer. Vi är tillbaka. Jag överlever. Bitch. Okej. Okej. Kom igen, jag kan överleva. Det är bara tråkigt. I alla fall... Vad fan är det där? Jo, mamma, Är det att man bara ska slå sig? I alla fall... jag måste i alla fall så där. Oh shit. Who is that? Hey, who is that? I can't get in here. Var kom de? Jag kan inte gå in här. För... Jag kommer inte på mig. Vem pissar här? Det var jag. Psst. Jag ska döda mig själv. Du ska bara hoppa ut från vattnet. Lägg runt i en cirkel. Och jag måste i alla fall avsluta här. Vi ses i nästa avsnitt. Problemet för Benny Cat Mario Army, och hejdå!